Alltså, fan, alltså jag vet inte riktigt ens kommit ihåg. Om jag har det så här, jag ser som en fucking clown. Det bara går upp så här, va. Eller om jag har det så här då, alltså bakom öronen så här, mitt hår är alldeles långt i vet. Kolla nu, jag får typ så här babyhår här. Så här babyhår som sticker upp här på sidan. Ingen av er kanske bryr dig egentligen, men alltså, vad fan, jag gör det. Oj, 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 gott folk. Här har vi grejer alltså, här har vi grejer. Ja men hur länge som helst med den Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten video idag. För några dagar sedan så kom min brorsa in med gamla önskelister. Han hittade som jag hade gjort från typ såhär, jag vet inte riktigt vilka år det är från. Men alltså jag önskade mig så jävla konstiga grejer. Vi läste en lista och ja, vi satt och garvade fett mycket åt det. Så jag kände bara, men jag har ju flera sådana gamla önskelister. För mina föräldrar sparar dem då. Så jag tänkte att vi läser upp dem i en video, vi kollar på dem. Gamla önskelister jag har gjort. Alltså det är så cringe, det är så pinsamt, det är så what the fuck alltså. Jag vill bara säga det, när jag var liten, när jag skrev önskelister, jag och min brorsa, då skrev jag önskelister och sen ställde vi ut ett glas typ på altanen och så vi skrev på papper då, rullade vi upp det och så la vi det i glaset där utanför. Då skulle tomten komma hem, tomtenissarna skulle komma hem på natten och det där trodde jag på. Och min brorsa, vet du fan om han trodde på det, men jag trodde i alla fall på det. Jag tror fortfarande på det faktiskt, men... Nej men det var det, och sen mina föräldrar sparade dem önskelisterna. Men det visste ju inte jag då, för jag var ju dum i huvudet. Men jag har kvar dem, vilket är asroligt. Så vi ska kolla på dem. Jag hittade även den här sov jag med förut. Alltså när jag var mindre, alltså det är så, what, din såhär sovmössa, eller vad heter det? Nattmössa. Jag literally sov med det här, fy fan, kan du fatta mig? Lilla Samuel liksom, gullig som fan. Ah, vad liten den är. Här sov vi, tänk dig, en liten Samuel. En liten Samuel V2. Sov med den här. Vad fan hade jag den här för? Ja, något sånt här alltså. Den här sov vi i alla fall. Jag vet inte fan hur jag tyckte det var skönt. Vad fan, varför vill man ha en sån hatt? Varför vill man ha en mössa på när jag ska sova? Ja, vi släpper mössan så går vi vidare bara. Åh jävlar! Okej, okay, här har vi en önskelista. Jävligt lång. Vad fan, jag vill se vilket år den är ifrån. Det står inte. Okej. Okay. Önskelista till jultomten. PS3 Slim med Theodor. Min bror heter Theodor. Okej, okay, jag vill önska mig ett PS3 tillsammans med. Men det här var typ, det var det här. Nu har jag gick typ i 4:an tror jag. Nu ska jag börja 1:an i gymnasiet då. Så det var typ... Vad har det? Kanske 6 år sedan då. Okej. Okay. PC Slim med Theodor. NHL 11 på PS2. 11, det måste vara 2011 då. Beatles skiva med... Ja, okej. Okay. Freestyle skiva. Va? Ljusgrön tröja. Puma. Lite större storlek. Ja, jag ville ju ha så här stor... Ja, okej, okay, ja. Karaoke. Ted Gärdestad. Åh, fy fan. Nej, vad pinsamt. Åh, alltså jag är helt ledsen nu. När jag var mindre så gick jag på sång. Jag gick och sjöng. Jag och en kompis. Alltså, vi gick och sjöng. Alltså, inte så här kör. Alltså, så här själva liksom så här. Och sen så här sångpedagog eller vad det heter. Alltså, vi ville bli artister på riktigt. Vi satsade 100% på att bli artister. Så jag var helt, alltså, förälskad i Michael Jackson och Ted Gärdestad typ. Alltså, shit, jag bara älskar dem. Jag avgudar dem. Så jag, alltså, ja, det kan vara lite cringe grejer här. Ja, jaha, chinos, alltså byxor då, chinos blåröda. Va? Blåröda? Blåröda? Antingen blå eller röda, vad fan? En bra stereo, ja men det var bra så, men en bra stereo, det ska jag in och googla på och komma hitta exakt. GTA 4 på PS3, Worms på PS3. Åh nej, den sista. Åh herregud. Jag vill gå på sång mer gånger i veckan med Mats. God jul. Ja, min sånglärare heter då Mats. Och shit. Och jag bara vill gå på mer sånglektioner. Alltså åh nej. En bra pulka. Monipol. Och så står jag fel på, vet du, jag skrev money, alltså pengar. M-O-N-Y. Och sen skrev jag P-O-L. Monipol. Och jag skriver dime, godis. Alltså fiffa. Oh my god, önskelista 2009, Samuel. Kiss också, ni vet bandet Kiss, rockgruppen. Jag älskade dem också. Så jag önskade mig först 3 Kiss-skivor. Och så skrev jag, alltså sådär. Så Kiss med sådana här sätan som de har. 3 Michael Jackson-skivor. Mikrofon med pinne. Med pine, inte med 2N utan pine. Monopol igen. Nu stavar jag på ett annat sätt. Nu skriver jag M-O-N-O-P-O-L med stort L, okej. Okay. Så ser jag inte vad det står där, för någon har ju, ja. Halsduk, svart och grön.
mysbyxor groa, Michael Jackson handske, alltså oh my god. Michael Jackson hade såhär vit guldiga handske typ som han gick runt och höll på med. Jag önskade mig en sån. Alltså det här är så cringe, det här är så jävla cringe. Jag önskade mig en sån handske och jag fick en sån handske. Och alltså, herregud, det här är så sjukt, det här är så sjukt. Jag minns att den här riktiga handsken var ju värderad till typ så här flera miljoner dollar typ. Och när jag fick den här handsken, jag trodde det var riktiga handsken. Och jag trodde det var den som var värd flera miljoner dollar. Jag bara, men vad fan det där. Och just det, jag fick den här presenten av min brorsa. Jag trodde min brorsa hade gått och köpt den för flera miljoner. Jag var ju lite pantad då helt enkelt. Kissfilm, Michael Jackson film, Toblerone, Väka Kloka, Väckarklocka ska jag ha. V-E-K-A-K-L-O-K-A. Bra stavat det. En hundralapp som suddigum. Batfilm. God jul. God jul önskar jag mig också. Ja. Batfilm alltså. Det var ju tunga grejer. Vad fuck är det här? What the fuck är det här? Vad fan? Det är ingen önskan. Imorgon ska jag ha en... Jag ser inte ett skit av vad det står här. What the fuck? Alltså... Ja, ni lär inte också se, men vad fan. Okej, oh jävlar, här var det tjockt med grejer. Oh, wow! Oh, jag minns det här! Jag minns det här! Ej, det här är fan coolt, kolla! Det här är min önskelista. Ja, ni vet såhär leksakskataloger. Jag hade literally klippt ut alla bilder och satt så här i en önskelista. What the fuck? Jag har gjort en bok! Jag har gjort en bok, kolla! Kolla, kolla, kolla! Nu är det säkert spegelvänt för er här, men kolla, jag gjorde en gubbe och allting. Jag skrev, Samuel önskar sig... Paket tomten. Ha en bra dag och en bra jul. Samuel. Och så gjorde den där gubben där. Alltså. Pokémon-kort. Dual Masters-kort. Vad fan är det? Snömatta. Men där står vilket år det är ifrån. Nej. Ja, det här måste vara typ 2006 eller någonting alltså. Det är snömatta. Innebandyskor. Pyjamas. Buskräjär. Och vad fan är det? Guldig innebandyboll. Alltså vad fan? Hur skriver jag? Liksom, hur fan förstod mina föräldrar det här? Eller tomten menar jag då? Vad har jag skrivit där? I en bra pulka. Aha! En bra pulka är ett ord med stora bokstäver. Nu fattar jag. Åh, herregud. Transformers. Jag skrev helt fel också. Bandyklubba som jag skrev badyklubba. Det måste ha varit innebandyklubba. Alltså, hur förstod mina föräldrar? Om ni kollar på det här så... Ni är asbra att ni förstod vad jag menade alltså. Så jag tar den här bilden. Kolla. Den här Pokémon-bilden. Och då betyder det att jag ska ha alla de här Pokémon som är, eller vad är grejen? Guinness rekordbok 2008. Ah, okej. 2008 var det. Så det är alltså 8 år sedan. Jag vill ha Nintendo. Som ni ser där. Ett Nintendo vill jag ha. Jag vill ha Wii. Och jag vill ha Pokémon Diamond. Och Pokémon där. Och sen en jävla Ratatouille-spel vill jag ha också. Åh, herregud. Det är ju bara spel. Jag var ju gamer redan då alltså. Sen vill jag ha sånt här. What the fuck? Sånt där. Vad heter det spelet? What the fuck? Rats heter... Playstation-spel. Jaha, okej. Okay. Oj, just det. Sen, den här fick jag. Kolla den här. Den här radostyrda draken. Den önskar jag mig, den fick jag. Sen vill jag ha ett air hockey. Ni vet sånt där, då. Ett sånt där. Okej, okay, det var en önskelista. Fy fan, vad... Okej. Okay. Det gick inte ens att läsa, men det är... What the fuck är det här? What the fuck? Ett jävla kuvert. Allt låg i en plastficka, by the way. Vänta. Det är ett kuvert, 2007. Okej, vänta lite. Vänta, va? Jag har literally skrivit på toapapper. 2007, står det här. Vänta. Jag har ingen minne av det här. Jag har skrivit min önskelista på toapapper. Alltså, vänta. Till tomte 2007. Alltså, what? Jag kan inte se vad det står här. Det går inte att se. Det går absolut inte att se. Det är bara färger. Men det står till tomte 2007. Det står det så här önskelista och grejer också. På toapapper. Fy fan, vad gammal. What the fuck, alltså. Jag vet inte vad det står, alltså. Men what the fuck. Det var inte mycket grejer där. Det kan inte ha varit hela önskelistan. What the fuck? Okej, okay. Bra där Samuel. Skriva på toapapper på önskelistan. Det är asbra. Fan, här har vi en jävla Pokémon-bok. En Pokémon-bok. What the fuck? Herregud. Nej, men det här är bara cringe. Det är bara cringe. Jag menar gott folk, det var allt för den här videon och hoppas att du tyckte det var bra. Om du tyckte det var bra, glöm inte att ge videon en tumme upp och prenumerera på kanalen om ni är ny helt enkelt. Kommentera jättegärna någonting om du har någon fråga eller vad som helst. Ja, om jag ska göra en till sån här video där jag läser fler önskelister, för jag har ju fler önskelister från typ tidigare år. Då kan jag gärna skriva det i kommentarerna eller bara typ gilla videon också. Så gör jag det helt enkelt. Men för er som undrar om jag fortfarande är sjuk, jag är det, ni kanske hör det lite. Jag är snorig och lite hostig nu, men jag börjar bli frisk. Så jag ska nog vara frisk om typ 2 dagar kanske. Annars är det finemang med mig helt enkelt. Så ha en fortsatt trevlig dag och kväll, så syns vi i nästa video. Peace!